Varmt välkomna till avsnitt 84 utav min RTG, och idag ska vi öppna en jäkla massa paket för Golasso-promon är ute och vi packar faktiskt en jäkla massa Golasso-kort. Golasso är ute, vi har galet mycket packs. Framförallt, vi har 73 stycken sparade packs och det är liksom, det är inga dåliga, det är inga silverpacks, det är inga bronspacks, det är inga sådana typer av packs. Och sen så har vi, nu vet jag inte om det här står fel, jag tror att det står fel. Det är, alltså det är inte riktigt 95 målsättningar, men jag kan bara visa lite hur vi ligger till i live-tabben. Ni ser där chatten. Kolla här. Varje dag har vi nästan allting att hämta ut. Här har vi massa att hämta ut. Van Persie är vi helt klara med. Måljägare är vi helt klara med. Målmästare har vi kommit en helt en bra bit. Golasso extravagans är vi helt klara med. Alltså vi har så sjukt mycket packs idag, så det kommer bli helt jäkla sinnessjukt. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i FUT-champs? Gå in på YouSendWhy i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga, och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OCKA för att få 6% på hela din order. Jag tänker även så här idag chatten. När vi väl får duplicates idag, då så ska vi inte använda dem. Vi ska inte göra några spel-SPC-er idag tror jag inte, utan vi ska försöka bli klara med den här Future Stars uppgraderingsmålsättningen. Vi har typ 30 stycken kvar har vi. Vi ska försöka slutföra alla dem så att vi kan börja göra playpicks. Jag är sugen på att öppna lite playpicks när vi väl får non-rares och rares liksom så. Jag tänker att när vi väl får duplicates med högratade, då så skickar vi in dem till exchange så att vi får så mycket guldspelare som möjligt. Och sen så, ja, blir det ännu mer packs liksom idag. Så det blir nice. Vi kan börja på säsongsutveckling idag. Se här vad vi har. Vi har nivå 15, det är väl typ det enda paketet vi har. Jag brukar alltid gå för det som är högst rating. 85, hellre 85 gånger 2 än 84 gånger 3. För det är mindre chans att vi får 84. Alltså vi kan inte få 84 i andra liksom. Vi har så mycket andra packs som är 83 plus, 84 plus. Där vi får våra 84 ratade. Så jag vill hellre ha liksom, hellre ha garanterade 85-er än garanterade 84-er. Och sen så har vi även nivå 17, ett 83 gånger 5-paket. Vi hämtar ut allting på födelsedag varje dag, professionisten. Och där så har vi 84 gånger 4 gånger 5, 83 gånger 3, 80 gånger 10, 84 gånger 2. Riktiga W-paket. Vi hoppar sen vidare till födelsedagsprofessionisten, uppgraderingsprofessionisten. Och där har vi Joe Gomez, vi har Schlotterbeck och vi har Güller. Lite fin fodders där, men så har vi även två stycken 85 gånger 2 paket. Robin van Persie är jag helt klar med. Vi hämtar ut allt där. Vi får en van Persie och sen får vi men lite halvdecent paket. Men framförallt får vi en fin fodderspelare i van Persie där. Och sen så har vi även Golasso måljägare. Där har vi gjort 60 mål totalt. Och det var ju vad som helst liksom. 85 gånger 2, 83 gånger 2, 84 gånger 2, 81 gånger 11, 80 gånger 10, 83 gånger 3, 83 gånger 5. Men det är helt okej. Okay. Alltså det är helt okej. Okay. Även Golasso målmästare har vi gjort 4 stycken klara. 80 gånger 10, 81 gånger 11, 84 gånger 2, 80 gånger 5. Så det är en nice paket. Och sen tror jag sist men inte minst så har vi även kuppen. Är vi helt klara med. Vi mötte några riktiga legender liksom som. Vi körde varannat mål så vi kunde lösa allting. Vi låser upp Crouch. 85 gånger 2, 81 gånger 11. 2 stycken. 84 gånger 3. 84 gånger 4. 87 gånger 4. Jäklar vilka packs. Och även ett 82 gånger 20. Men det är otroligt. Då har vi hämtat ut allting. Vi ska även bygga fler Future Stars uppgraderingspaket så att vi blir klara med oss så snabbt som möjligt. Och sen ska vi även bygga 83 gånger 10 och så vidare och så vidare. Och vi har 106 stycken paket, chatten. 106 stycken paket. Detta är helt galet. Helt galet. Vi tar och börjar. Golasso 81 gånger 2. Vilken jäkla start. Vi börjar med en amerikansk dam. Nej, en dam. En amerikansk hero menar jag. Och vi börjar alltså med en Clint Dempsey i det allra första paketet under Golasso. Det är helt galet. Vilken start. Första paketet under hela Golasso. Vi kan ta ett riktigt dunderpaket direkt. Vi tar ett 85 gånger 4. Kanske vi kan hitta en till Golasso här. Kanske en ikon den här gången. Det har vi inte. England högerback, va? Höger ytter. Snälla säg att det är Beth då. Lite högre. Jajamän. Beth mid och vi har en dubbel walkout. 85 gånger 4. Let's go. Bernardo. Vi har Bilva. De kan finnas bakom. Är det fortfarande så? Alltså jag hatar de här promosarna när vi har spelare bakom. Alltså får vi en ikon? Då vill jag att ikonen ska komma fram först. Alltså jag vill inte ha massa Beth mid och Bernardo Silva och grejer. Men ja, vi hade ingen ikon bakom. Vi har 2-5er bakom dock. Alfa Kassel utan Campbell. Ah, jag förstår. Men ändå, det är ändå nice att packa specialkort. Jag blir alltid lika glad. Jag blir alltid lika glad när jag packar en specialkort liksom. Åh, där har vi faktiskt en kobbel. I ett 80x5 kanske.
Riktigt nice. Typ andra eller tredje walkouten för dagen. Mycket, mycket bra. Mycket, mycket bra. Där då, chatten. Vi har dagens första Team of the Week-spel av alla. Ja, men ni vet hur det funkar här. Vi skickar många Team of the Week-spel av alla här. Vi tar och hoppar in i första picket. Riktigt nice. Leon. Så, och sen hade vi hade Nyman borta. Vi hade Ceesay borta. Vi hade Traustason borta. Vi hade Lushaku borta. Vi har Kaseni borta. Alltså, vi har så många spelare borta liksom. Men titta där. Någon som är hemma dock. Det är Mike Maignan. 80x5 paket, va? Riktigt trevligt. 80x5. Är det Bernardo? Det är Bernardo. Tänk en dubbel. Ingen dubbel, men ändå 80x5. Vi har en Bernardo Silva. Så det görs här nu då. Som vi sa förut. Vi tar och lägger in våra duplicates nu. 87, 88 och 89 duplicates. Tar vi och lägger in till exchange. Så att vi får ännu mer guldspelare liksom. Det är vad vi gör. Vad vi här har. Är det en Team of the Week? Jag tror inte att det är ett Libertadores kort. Ett Tsimikas. Åh. Tsimikas Team of the Week. 81x2. Och vi kokar ihop en 85 rated inform. Ja, det är otroligt. Vi har vårt andra Team of the Week-spelarval. Let's go. Vi tar och öppnar andra Team of the Week-spelarvalet. Oh. Vi har parken där. Fel park. Men vi har även David. Vi tar David Neres. Riktigt nice. Vi tar ett lite bättre paket nu då. Vi kan ta ett 85x3. Vi vill ha en Golasso. Vi får ingen Golasso. Kanske en ikon bakom eller någonting. Tråkigt. Vi börjar med Donnarumma. Donnarumma. Och så har vi en dubbel. Vad trevligt. Vem har vi bakom? En till PSG. Jag vill ha en till PSG här nu. Jag vill ha Kylian. Casemiro. Ja, men det tar vi ändå. Det tar vi ändå. Vi har en 89, vi har en 87. Det är jäkligt nice. 85x3 paket. Kanske till och med en ikon bakom. Det har vi inte. Men vi har ändå trippel walkout än. Då kör vi då. Tredje Team of the Week-spelarvalet. Jajebus. Det är så vi gör det. Vi skickar hem Team of the Week sen. Team of the Week sen ska hem. Och till slut ska även Mbappé hem. En vacker dag ska väl han kanske kunna bli packad, va? Vi har dock en 87-ratad De Brits där. Det tar vi. 83x2. Nu var det länge sedan vi packade en specialkort. Har vi en anfallare? Det har vi. Barça. Har vi inte, men vi har en Pajor. Vi har en Pajor. Och det är väl ändå, det är en walkout liksom. Det är otroligt fint. Jag tror faktiskt att hon är en duplicate. Vilket betyder då att vi slänger in henne i en exchange. Vi tar det här nu då. 86x2. Ikon, hero. Oh, vänta. Let me cook, chatten. Berbatov. Baby Berbatov har vi där. Ja, ah, men vi har en till Golasso. Det är så jäkla pissigt att de här korten inte dyker upp som walkouts alltså. Jäkla vad stinker det. Men vi har i alla fall en Golasso, Berbatov, och vi har även en Ödegård. Ja, ah, men det tar vi ändå. Det tar vi ändå. Vi har andra Golasso för dagen. Vi kör här 80x10. Vi bara kör. Vi bara kör. Golasso, vart är ni? Testegen. Testegen. Dubbeltänk. Ah. Men ändå, titta för lite Värnamo så jag har ingen aning. Jag gillar dem bara för att Kim Hellberg var där. Men jag tittar ju inte på dem liksom så. Är det Kyller igen? Pop! Är det Pop? Jajamensan, Alexandra Pop. Kanske. Fan vet jag vad hon heter i förarna. Jag tror hon heter Alexandra. Ja, det är otroligt. Vi har en 88 rate of walkout. Alexandra Pop! Jag tror att det är fjärde Team of the Week-spel har varit. Nu vill vi ha 88 plus. 88 minst. Men titta här. Jag kände ändå det på mig. Jag kan ta ett bra paket. Nu har vi tagit 84x5. Gör vi. Kanske. Ja, det kanske kan vara en Golasso här. Vem vet. Striker. Högrytter. Dembele. Ja, det är otroligt. Vad har vi sen då? Dembele tar vi börja med. Så är det dubbel guld walkout. Då kommer inte Golasso alls. Eller hur är det? Där har vi alltså två stycken guld walkouts. Är Luka Modric och Dembele. Kan vi ha nu Golassos bakom? Det är ju det som är frågan. Inte i det här läget har vi inte det. Det är ett så nice paket alltså. Vi har ändå fyra stycken walkouts i ett 84x5. 83x2 då. Kan vi ha någonting? England. Earps. Jajamän, dubbel. Aj, men vi har i alla fall en Mary Earps. Det tar vi. Vi tar det här 85x3. Kom igen. Snälla ge oss någonting. England. Trent, va? Jajamensan. Dubbel. Jajamensan. Kan vi ha en Golasso bakom nu? Två stycken guld walkouts till att börja med. Då ska det vara... Titta, det är Casemiro. Detta betyder att det är en duplicate Casemiro liksom. Och då blir det exchange för honom. Det är otroligt. Vi gör det väldigt, väldigt bra. Kolla här. Det här kan vi inte ha. Jo, kan vi faktiskt ha. Men nu kan vi inte ha någon hero.
Vi har en pajor och hon tror också är duplicate. Jag tror hon också är en duplicate och då blir det exchange. Det är nu han kommer. Herregud, känslan. Det bara bultar. Det bara bultar i hela jäkla kroppen. Det är ju, alltså det går ju knappt att vara mer nära alltså. Fransk ifrån PSG och Team of the Week. Vi tar det här då, 84x5. Det är det någonting va? Team of the Week va? Isländsk Team of the Week. Känns ju faktiskt bedrövligt. Inte ens en dubbel. Ja, tråkigt. Jag tar 84x5, vi kör. Vi har en oblack. Snälla säg en dubbel, vad trevligt det hade varit. Dubbel walkouten har vi tyvärr inte. Betyder det att vi inte har någon hero eller ikon. Femte, eller sjätte Team of the Week spelarvalet kanske. Jag vet ett fasen. Ska vi se här vad vi kan ha bakom den. Inte jättebra. Vi tar det här 85x2. Kan vi ha? Kan det vara det? Det är det inte. Dubbel då, snälla. Det är en dubbel walkout. Det tar vi. Vad har vi? Rorden och Parejo. Jajamensan. Jag säger att vi ska öppna dåliga paket, men det gör vi ändå inte. 85x2. Vad har vi? Ronaldo. Sui. Evolution på honom. Nej, det blir inget. Vi tar det här 81x11. Let's go. Vi har en Team of the Week, va? Italiensk Team of the Week. Målvakt. Vad kan detta vara? Det är ju inte... Donnarumma är ju inte Team of the Weeken. Vad är detta? Munoz. Betyder det att vi kan ha en Golazo bakom? Kanske. Ja, det gör det ju inte i det här läget. Sjunde Team of the Week-spelarvalet. Vi bara kör. Och vi gör det bra. Men vi får inte så jättebra spelare. Ah, en 87, det ska vi verkligen inte klaga på. Vi tar 85x2. Vi har en Golazo. Vad har vi? Tysk. Kolla. Säg att det är bättre kortet. Det är inte på grund av playstylen. För Kollers bättre version. Den är galen alltså. Det är ett galet kort. Nu får vi dock baby Koller och vi har återigen en hero. Men det tar vi alltså. Riktigt jäkla nice. 85x2. Men det är ett jäkla W. Ta det här då. 84x5. Va? Högerback. Dubbel då. Så kanske vi kan ha en ikon eller något bakom. Tack. Vi har börjat med Trent. Och sen så har vi en Luka Modric. Jag tror båda är duplicates. Men ikon eller hero bakom. Snälla nu då. Snälla. Men det är ju för fasen bedrövligt. Det krävs så mycket Team of the Weeks överallt. Hela tiden liksom. Så det är bara att köra liksom. Åttonde kanske. Vi har en Summer Will. Snart är det Summer Ville. Vi kan öppna ett 84x4. Vi kör. Har vi en walkout till att börja med? Norsk anfallare. Dubbel då snälla. Så att vi kan ha en hero eller något bakom. Jajamensan. Två stycken guld walkouts innebär att vi kanske kan ha ikon eller hero bakom. Vi börjar dock med en Ödegård. Och vem har vi härnäst? Poppen. Ja. Vi har exchange på henne i alla fall. Det är vad vi vet. Snälla nu då. Ge mig en Golazo bakom. Men det är bedrövligt.